Jag heter Ali och jag går i MR2, allmän kurs på Sundsgården. Jag fick frågan om att spela in i en av lyckorna och tackade jag. Temat för den här adventskalendern är ledstjärna. Jag vill presentera en text som är skriven till min avlidne kompis. I mitt liv har han varit en stor ledstjärna för mig. Inte alla har en ledstjärna som kan leda en ur mörkret. Den här texten är för att uppmuntra andra att vara en ledstjärna för sina nära och kära. För vi vet aldrig när det är för sent. Detta livet är ett test. Vi får se vem som klarar sig längst. Det är undantaget som bekräftar regeln och ändamålet som helgar medlen. Om syftet man gör är gott så kan man tillåta mindre goda handlingar för att ta sig till topp. Jag stod parkerad. Det känns som mitt liv hade tagit stopp. Någonstans på vägen tappar jag mitt hopp. Men det låg mycket på ytan så jag började be i kryptan. Fann min ro och hittade Gud som tröst. Många ändrar sig på mig som sommaren och höst. Det var oftast regn och knappt någon sol. Men det är så här vi lever, där vi bor. Men är det verkligen så här vi lever? Varför känns det som vissa föds till seger medan vi andra faller? Vissa bakom stängsel och galler, mycket död, mord, droger och skvaller. Men det finns bra och dåliga människor överallt. Vissa av oss ville ta sig fram, andra är fortfarande fast i denna skam. Varför har detta sätt att leva blivit så romantiserat? Min bästa vän fick 13 skott i sig så det var inte ens lönt att operera. Han hamnade i kylen och sen i graven. Att han är död har gjort mig galen. För jag dog med honom den dagen. Tack för mig.